vet att det låter badass ljud nu, men jag har egentligen fått det. Holy shoot. Vänta, fan, kamerajäveln är ju fel. Det här är en iPad jag spelar in på. Oh my god. Det är egentligen kommit. Paketet jag väntar på. Aj, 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 helvete. Så, det här är paketet. Oh my god. Vi behöver någon jävla... Oh my god, oh my god, oh my god. Flytta på fucking telefon. Fuck off. Fuck allt. Fuck allt. Det här är min telefon. Nya telefon. Det har egentligen kommit. Oh my god. Nu unboxar vi den. Oh my god, oh my god, oh my god. Yes, let's go. Net har äntligen skickat. Kolla här, gott folk. Oh my god. Oh my god. Kolla här. Motorola E7 Plus. Oh my god, den såg nästan använd ut. Men är den inte. Kolla här. Kolla vad fin. Ställ upp kameran lite mer. Fuck off. Så. Kolla här, kolla. Vi kan ha den här istället. Så. Ser ni den? Här kommer den. Ja, bra. Här har vi den. Moto E7 Plus. 48 MP kamerasystem plus night vision. Days of power. 5000 mAh batteri. 4 GB RAM och 64 GB storage. Det här. Jag tar fram en liten kniv här. Så vi ska unboxa här. Oh my god. Ja, men det är ingen headset. Det här är iPadens råmikrofon. För ursäkta ljudet ifall det låter skit. Men ja. Oh my god. Så jävla taggad. Det är nu som det är bara skräp i telefon. Alltså skräp telefon bara. Kolla här. Kolla. Okej, ser ni? Ja, ni ser. Bra. Kolla här. Motor. Oh my god. Jag har längtat efter den här så länge nu. Vi kan ta den här. Så. Ser ni bra? Så. Ska kunna ta lite högre upp. Här. Så det här är min nya telefon. Den är iskall. För den har varit nu ett tag i brevlådan. Kolla kameran. Oh my god. Oh my fucking god. En 2020 telefon. Här har vi ett skal som jag också har köpt. Det fick jag jättelänge sedan. Jag ska kolla med så finns undan telefonen lite grann. Öppnar vi här. Oh my god, jag tror jag fick hörlurar också med. Nej, det fick jag inte. De har slutat ge med hörlurar, för det har de gjort förut. Här har vi massa instruktions. Ah, här har vi för simkortet. En liten grej. Readme, det är massa skit. Det bryr jag mig inte om just nu. Här har vi laddaren. Det är inte... vad heter det? USB-C på den här laddaren. Så att... det tror jag inte. Nej, det är det inte. Oh my god, den är en halv meter tror jag, ungefär en halv meter ungefär. Kolla, det är en sån här vanlig micro USB. Här har vi laddaren. Så. Satisfying. Kolla den här telefonen, den är ganska stor. Man ska också, vänta. Let's go! Oh my god. Och så sätter vi in den i det nya skalet också. Bort med dig. Titta gott folk! Det är inte det. Kolla på den här! Okej, det kanske inte är så jättebra. Här är startgrejen tror jag. Jag vet inte, kanske. Oh my god, det startar! Oh my god, powered by Android. Det här är så häftigt! Motorola. Så gott folk. Nu ska jag bara välja language. Förlåt. Oh my god. Vilken skärm, vänta. Har vi någon putsare? Jajamän, här har vi en perfekt putsare. Till skärmen. Ska vi bara putsa den lite. Så ja. Den är inte vattentät. Så att jag vill putsa den lite. Nej, vad fan vad det jag för språk. Vi ska ha. Oh my god. Touchen är jättedålig eftersom att den här kommer... jag ska välja engelska. För jag gillar inte riktigt... Hi there. Kan jag göra så här istället? Så att ni ser någonting. Så. Hi there. Start. Connect to mobile network. Här har vi.
själva luckan. Ska vi se. Sotis, nej. Vad håller du på med? Nej, Sotis. Jag vet inte hur det är. Vänta, jag ska peta typ på den. Jag har ställt in kod nu och plockat in simkortet. Så nu är vi klara. Vänta, fan, nu måste vi göra så här. Jag fick slut på utrymme på iPaden så den stängde ner. Nej, jag har ingen annan Android så jag ska fixa. Just a second. Fett coolt kan jag säga direkt. Checking info. Så att den tar rätt håll här. Så lyser vi lite upp bordet här. Ska vi se. Och nu är det att jag behöver logga in med Google-konto. Så ska jag bara snabbt göra. Create. Getting account info. Det här är alltså Android 10. Så jag vet inte riktigt hur. Jag vet inte hur jag kommer redigera det här. Det här är inspelat på iPad med 16.9 tror jag. Backup Google Drive. Accept. Sure. Det här är så coolt för jag har aldrig köpt en ny sorts telefon. Choose your search provider. Jag vill ha Google för jag hatar alla de andra. Oh my god. Okej, det stänger. Håller av. Jag måste skriva in en PIN-kod. Då ska jag bara skriva in samma som jag använder för SIM-kortet. Just det, och så kan man använda fingeravtrycksläsare. Den har fingeravtrycksläsare, fingerprint. Unlock, yes, det vill jag göra. Set fingerprint sensor. Locate, okej. Så. Mitt finger sensorerar nu. Så, och done. Där har vi fingerprint-grejen. Continuous setup, ja. Change wallpaper. Vad finns det på wallpaper? Vi ska kolla upp det. Live wallpaper så börjar vi med. Oh my god, de egna. Jag kan kolla här. Jag vill ha den här. Den här såg asfin ut. Android wallpaper. Set wallpaper. Båda. Så. Trycker vi bakåt. Done for now. Adding finishing touches. This might take few minutes. Jag gillar inte svenska. Okej, okay, nu får vi location. Allow only using app. Annars kommer det dra mycket batteri. A new way to navigate. Go home. See recent app. Vänta, stopp. Så jag kan swipa för att komma till recent app. Go home, då slashar jag bara. Det är nice. Go back. Då swipar jag bara. No way. De har coola grejer här. Give it a try. To go your home settings. Där är hemskärmen alltså. Oh my god, den är asmycket fin ju. Och så kan vi hålla in. No recent items kommer nu. Och så kommer lite extra. Här kommer alla appar som jag har. Jag har YouTube inbyggt också, det är bra. Ja men. Så. Wow. Hur går jag tillbaka då? Det vet jag inte. I alla fall, det här var väl min lilla. Visning. Vi kan se vad de har för inställning. För jag brukar aktivera skit här också. Nu ska vi koppla den här också så att telefonens kamera kan kopplas till OBS Studio på min dator. Så då kan vi använda den här till det. Och jag har ett stativ. Vi ska kolla här. Fälla använder jag ju. Så att Juletime. Android version 10. Och där kommer notiserna direkt. Så kan man uppdatera telefonen. Jag tror den har inte Android One vad jag vet. Just mobildatan heter vill jag inte ha. Ja men i alla fall. Så det här var min lilla unboxing och titta lite på hur den här funkar. Nu ska vi bara redigera den här videon. Föra över den till datorn från iPaden. Ni får ha det så bra. Vi syns i nästa video. Eller livestream som kommer. Ha det bra. Hej då.